Så där, vi har gjort ett spel och spelet fungerar. Men är allting frid och fröjd? Det är det faktiskt inte. Vi behöver greja lite grann tycker jag för att få till den här lilla snoffsen på spelet. Jag tänkte vi skulle ta och ändra lite grann för att göra det här spelet lite roligare att spela. Jag tänkte vi tar och byter ut den här arealtypsnittet mot något lite roligare och så lägger vi lite texturer och kanske lite bakgrundsmusik och sådär också. Det tycker jag vi tar och sätter igång och gör nu så blir det lite roligare spel det här. Vi har en del saker framför oss här. Jag tänker att jag har samlat på mig lite material som jag tänkte vi skulle använda. Nämligen, jag har en ljudeffekt som låter blipp. Och den ska låta när man kör muspekaren, eller när, förlåt, när man rullar över en pickup så ska den där börja låta. Sen har jag en låt som vi ska ha som bakgrundsmusik. Jag har gjort ett material till golvet, det ser ut som trä. Och sen så har jag gjort lite lava och ett typsnitt. Lava-modellen tänker jag mig att våran kula som vi rullar med den får se ut som en liten lava. Och sen så har jag gjort en normal map, men det tar vi alldeles strax. Sen så har jag ett litet annat typsnitt också. Det vill jag använda mig av. Jag tänker mig att jag tar och skapar lite nya kataloger för jag vill ju ha ordning här. Jag har lite texturer. Vidare så har jag en font som jag vill använda här. Jag skulle kunna lägga allting rakt upp och ner i asset men jag vill ha ordning på det här. Så tar jag en katalog för sounds också. Så där. Nu tar vi och studsar tillbaka och så tar vi typsnittet och drar in i fontskatalogen. Vi drar in texturerna vi har i textures-katalogen. Och vi tar ljuden som vi har och lägger i sounds-katalogen. När jag drar de här så ser ni att Unity tänker lite grann och den tänker faktiskt på lite saker som kan vara bra att veta. Nu ska vi se här. Om jag väljer till exempel min count-text så har vi här typsnittet areal. Genom att klicka på punkten där ute så kan jag välja något annat som finns. Jag trycker på den. Så ser vi att Unity har hittat att det även finns en font som heter Luckiest Guy som vi kan använda oss av. Den tar vi och sätter istället. Samma sak på Win-texten, där vill vi ha Luckiest Guy. Och på Timer-texten, där vill vi också ha Luckiest Guy-fonten. Så där på det sättet så kan vi då ändra sådana saker. Om vi går vidare, det var ju inte bara fonter vi hade ju lite texturer också. Om vi tittar på marken, zoomar in på våran mark, så ser ju marken ut på det där sättet just nu. Den här marken är ju en, vad har vi den? En material som heter marken. Jag tycker att den här material-marken som just nu är rosa, den borde vi kunna göra lite roligare faktiskt. Om vi trycker på den där pluppen, så kan vi välja någonting annat och det vi vill välja är ju floor. Floor är ett trägolv som jag har tagit in. Nu blir det floor och den där färgen. Så vi tar bort den där. Kanske väljer lite något sånt där. Kanske åt det. Där hållet kanske ungefär. Så på det här sättet så kan vi då lägga en textur på ett material. Rättare sagt, materialet innehåller en textur. Våran player är ju en grön klump och det är inte speciellt kul. Jag vill använda den här roliga texturen som jag hade laddat hem. Jag hade laddat hem den här lavatexturen som ser ut på det här sättet. Till lavatexturen så har jag, ni ser att den är lite bumpig av sig. Jag kan använda den här bumpigheten på en webbsida. Jag använder ofta den här, Normal Map Online. Jag tar och drar och släpper min bild
Och ut kommer den så kallade normalmappen här som då innehåller bumpigheten i bilden som vi har. När jag drog in den här normalmappen så drogs den in som om det vore en vanlig default-textur. Om vi markerar normalmappen så har den då dragits in som en normaltextur, men det är det ju inte. Vi väljer i listan normalmapp och trycker på apply och får du ut det här normalmapp-utseendet på den. Om vi hoppar tillbaka till vårt material för vår player så vill jag nu inte använda den här gröna färgen. Jag trycker på knappen och väljer lava. Jag kan dessutom välja en normal map till den här. Så jag väljer min lava normal map och ni ser att det blir lite bumpigare utseende på den. Jag kan nu välja färg som jag vill ska lysa igenom på den här. Något lite, ja, den här grönaktiga var inte så dum faktiskt, att få lite lava feeling. Eller ska vi ha lite röd lava feeling kanske? Exakt så där säger vi. Så, på det sättet så kan jag då dra och få den här bollen att se lite annorlunda ut. Vi tar och tittar på hur spelet ser ut nu. Okej, bollen blev klart roligare. Golvet ser inte helt rimligt ut. Jag vill ha så att det ska se ut som ett större golv. Om vi tar och väljer marken så ser vi här att vi har tiling. Om vi tittar på golvet och ändrar tiling, då ser vi att vi trycker liksom ihop texturen på det här sättet. Om vi tar och ändrar tilingen till någonting, exempelvis 3, och tittar på hur spelet ser ut nu. Ja, det där ser ju klart ut som en mer normalt golv som vi spelar över, tycker jag. Vi ser även på typsnittet här att typsnitterna, de gjorde definitivt lite skillnad också. Nu fick vi ungefär samma färg på golvet som på windtexten, så windtexten vill jag nog ändra på. Istället för den här gula windtexten så tar vi och lägger på lite blå text har vi. Tar en blå text, den lite mörkare blå med lite kontrast i. Hur ser det ut nu? Som ni märker så är det spela, testa, spela, testa, spela, testa hela tiden. Där, se när windtexten dyker upp. Ja, det där blev ju lite bättre. Vi skulle kunna göra texten större och så vidare. Kan ju förfina det här spelet i all evighet när vi tänker efter. Jag tänker mig att vi har byttat lite fonter och texturer och sånt där. Jag vill ha lite ljudeffekter. Jag tänker mig att när spelaren dyker på en av de här kuberna så vill jag spela upp en liten ljudeffekt. Så på min player så lägger jag till en komponent som heter Audio Source. Eller ljudkälla. Ljudkälla är någonting som jag kan lägga på ett ljud som ska spelas upp. Och det här ljudet väljer jag i det här läget. Så ljudklippet som jag vill spela upp, jag trycker på pilen och säger blippljudet. Jag säger att jag tar bort bockrutan för Play on Awake, för det här blippljudet ska ju inte spela upp när vi startar. När spelet börjar vill vi inte höra blippljudet, vi vill ju höra blippljudet när vi kommer över någonting. Vi tar och löser den här händelsen med hjälp av lite skript, så vi studsar till vår skripteditor och inser att vi behöver någon form av koppling mellan ljudet och lite kod. Någonstans här nere när jag har plockat upp en poäng vill jag ju spela upp det här ljudet. För att lösa det där så tar vi och lägger till helt enkelt den här kopplingen. Jag har ju gjort mig en audio source. Vi kan kalla den här audio source för blippljud exempelvis. Tar och lägger det i startfunktionen förresten när jag tänker efter. Audio sourcet blippljudet behöver vi ha en referens till. Jag säger get component. Och den komponenten som vi vill ha här, audio source, är ju min komponent som jag har lagt på min spelare.
Så blippljudet vill jag ska spelas upp när jag plockar en poäng. Och jag har nu gjort referensen till blippljudet här. Och när pickuppen är tagen så ska vi uppdatera poängen. Och vi vill dessutom säga blipp. Just det. Audio source blippljud. För att den ska vara synlig i funktionen som inte bara är den här, så får vi vara vänliga att deklarera den utanför där såklart. Så där audio source blippljud, och där kopplar vi blippljudet. Och sedan så säger vi blippljud.play. Och den ska vi då playa när vi pickar upp en pickup. Plockar upp en pickup menar jag såklart. Vi trycker på play. Ni hör troligen ingenting, men jag lovar eder att när jag plockar upp, kan jag höja volymen till hjärnet här, så kanske ni hör något i alla fall. Så där, nu snurrar jag över. Hör ni? Jajamensan, det låter plipp när jag plockar upp det där. Jag fixar i ordning lite bakgrundsmusik också. Nu finns det ju några olika ställen man kan lägga bakgrundsmusiken på. Marken skulle kunna ha en bakgrundsmusik, eller kameran skulle kunna ha det. Det mesta skulle faktiskt kunna ha en bakgrundsmusik. Jag skulle kunna lägga den på ljus. Jag kan lägga den på allting som alltid är med i spelet. Att lägga den på pickup nummer 3 vore en dålig idé. Därför att när pickup nummer 3 försvinner så hör jag ju inte ljudet längre. Men jag skulle kunna lägga ljudet på exempelvis kameran. Så på samma sätt lägger jag till en audio source. Simma lite utanför bild här vet jag. Lägger till en audio source på kameran och ljudet som jag vill ha är det här bakgrundsmusiken. Play on awake, ja det ska det vara därför att när spelet startar ska den låta. Loop sätter jag i därför att jag vill att den här ska, om det är nu så att någon behöver mer tid på sig än vad nöden kräver för att plocka upp de här kulorna, så kan ju faktiskt ljudet fortsätta. Om vi tar och trycker på play här. Tar och stänger av det här spelet så jag inte behöver skrika. Men där hör man bakgrundsmusiken i alla fall. Nu är det som så att volymen i det här ljudklippet är så högt att när jag kommer över en pickup så kommer jag knappt att höra det. Så jag sänker volymen en hel del på det här objektet. Den här pickupen har fortfarande 100 i volym. Men nu är det lugnare volym och när jag plockar upp de här så blir det jättebra. Så på det sättet så kan vi då lägga på ljudeffekter på ett spel också. Och tämligen lätt är också. Jag kan ändra prioritet, volym, pitch. Jag kan få den här att låta på olika sätt. Och det finns massvis med saker jag kan göra. Det finns även en hel avsnitt för 3D Sounds. Där jag kan sätta hur ljud ska låta. Om ljud är 3D. Hur ska ljudet studsa, och det finns jättemycket grejer man kan göra med ljudet i det här spelet, men det tänkte jag inte att vi skulle ta och göra. Vi har mycket nog med det vi har, tycker jag. Så det här, ljudet eller spelet är färdigt, det är utvecklat färdigt i alla fall, så där kan vi få på lite ljud och lite andra förbättringar på spelet också.